blinka? Okej. Bra. Andra ögat. Okej, båda ögonen. Kan du båda samtidigt? Ja, det kan du. Okej, gör vänster. Den. En öga bara, en öga. Gör ett öga. Får se, gör så. Det andra. Ja. Den kan han. Okej, gör den. Gör den som du kan. Då. Nej, den. Brukar tjejerna göra så åt dig på dagis? Nej. Brukar du göra så åt tjejerna? Nej. Vet du vad det betyder om man gör så till en tjej? Ja, vad? Just dig. Nej, inte dusch tjej. Det betyder att du tycker om den tjejen. Just dig. Nej, om du gör så mot en tjej, det betyder att du tycker om den tjejen. Just dig. Nej. Okej, gör det igen. Få se. Just dig. Dusch tjej? Vem är dusch tjej? Är så din mamma dusch tjej? Vem tycker om tjejer? Då är det mamma. Tycker så din mamma om tjejer? Adiat? Jag just dig. Tycker Adiat bara om dusch tjejer? Tycker pappor som tjejer då? Bort igen. Tycker pappor som tjejer? Just igen. Få se, blinka igen. Kan du vissla då? Nej. Försök. Nej. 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 Jag kan inte. Okej. Vad kan du mer då? Okej, du kan blinka. Och vad kan du mer? Så, och mer? Lipa. Bort kan då. Ja. Bort. Bot. Ja, bort kan då. Vad kan bot? Tungan, så. Ja. Alltså. Jaha, den bot som du såg idag. Ja. Som gjorde så. Den tjejboten. Men hon var inte läskig. Nej. Var hon gullig? Ja. Var hon söt tjej? Vem bor läskigt? Jag vet inte. Du träffade massa bot när vi var på... Kommer du ihåg när vi såg zombiebot? Tommy Vi såg... De kom och gick massa bot så... Du, jag, Nano, Mamoni, Shojor mamma, Adiat och det är jag. och du. Kommer du ihåg det? Då såg du massa bot. Var de läskiga? Nej. Nej, då är inte bot läskiga. Jag skojar. Skojar du? Var de läskiga? Nej. Nej. Jag skojar. Vad skojar du om? Bort. Jaha, har du gjort illa fingret? Bort vill inte gå va. Jag skojar. Vad har du gjort med fingret? Varför har du plåster? Ta den. Vad hände? Den går och den där. Titta. Det är en docka. En drake? Den Star Wars.
Är det inte Star Wars? Nej. Är det en drake? Mm. Vilken drake? Bakugan-drake? Mm. Alltså. Ska du dricka lite juice? Nej. Okej då. Vill inte mamma. Det var du som sa mamma, jag vill ha mer juice. Mamma, jag vill ha mer juice. Och sen när du fick juice så vill du inte dricka juice. Okej, nu kan du blinka till kameran. Nej då. Okej. Då stänger vi av. Säg hej då. Hej då.